Hej och varmt välkomna till Woodlife Sweden, en utställning som visas på Form Design Center i Malmö. Jag heter Jenny Bergström och jobbar på Svenska institutet. Och vi har producerat den här utställningen tillsammans med Sveriges arkitekter, Svensk Trä, Träpriset och Skogsindustrierna. Och det här är faktiskt första gången som vi visar utställningen i Sverige. Vi har jobbat med den i över ett år och nu är den äntligen klar och det är vi jätteglada för. Vi har producerat den för en internationell publik, så den finns på engelska och den finns tillgänglig på Sharing Sweden. Och där finns den för att ambassader och konsulat och andra aktörer som jobbar internationellt ska kunna arbeta med utställningen i sina länder. Men vi har också tagit fram den på svenska och vi är jätteglada att den premiärvisas på Form Design Center. Utställningen handlar om träarkitektur, design och hållbar stadsutveckling. Och det vi vill visa och det vi hoppas att den kommer att göra, det är att den ska inspirera och skapa dialog mellan Sverige och andra länder kring de här frågorna. Tove Wallsten heter jag, kommer från Sveriges arkitekter. Utställningen Woodlife Sweden är en fortsättning på en utställning som heter Woodland Sweden. I den här nya utställningen har vi breddat innehållet och arbetar med trä i livets alla skeden. Därifrån titeln. Vardagslivet, arbetslivet, stadslivet. Vi har valt ut projekt som ligger över hela landet eller som finns i hela landet. Och det är projekt i alla skalor. Från mindre formgivna projekt och möbler till större stadsutvecklingsprojekt. Både i stad och landsbygd. Projekten har delats in i 8 kapitel som ger olika ingångar till träarkitekturens och träets plats i vår vardag. Och centralt har också varit Agenda 2030 och klimatfrågorna. Träet är ett förnybart material och det går att arbeta med på många olika sätt. Vi har en lång tradition i Sverige av att arbeta med trä i arkitektur och i våra hus. Och i den här nya utställningen har vi försökt visa på hur vi går från tradition till framtid och tar det här materialet och vårt hantverkskunnande och vårt kunnande i arkitektur och stadsplanering vidare. En viktig del av utställningen är att ge en bakgrund till träbyggande i Sverige. Vi har producerat en tidslinje som visar både på skogen och skogsbrukets roll under de senaste 150 åren, teknik och innovation och industriell utveckling och även utveckling inom samhällsbyggnad och hur de här 3 fälten hänger ihop. För det är en viktig grund till svensk träbyggnad. Den vikten som skogsbruket har haft i Sverige under lång tid. Vi har sedan över 100 år, tar vi ner ett träd, planterar vi 2 nya. Och det är en viktig förutsättning för att vi ligger långt fram i utveckling av arkitektur, samhällsbyggnad och träindustri idag. Det bildar bakgrund till de 40 projekt som visas på plats. Hej, jag heter Björn Nordin och är chef för interiör och design på Svensk Trä. Jag tycker i den här utställningen att det är både viktigt och roligt att vi har breddat den här utställningen med fler projekt, men även fokus på de formgivare och möbelproducenter som vi har i Sverige. Och det är också en styrka att vi har allt från Lisa Hillans ljustak i Milta-serien till samhällsplaneringsprojekt och större trähus i utställningen. De möbler som vi valt ut kommer från de mest intressanta och nytänkande formgivarna som vi har i Sverige. Att de valt att arbeta i trä är intressant och en styrka. Och att de alla har gemensamt att de värnar om vår planet och hållbar produktion. Och att då trä blir ett naturligt val känns positivt. Sverige är ett föregångsland i de här frågorna och därför är det viktigt att det förmedlas i utställningen också. Om man ska nämna några möbler så ska jag lyfta Marie-Louise Hellgrens pall Lilla Snåland som Stolab tillverkar av återbrukat spillmaterial. Från den ikoniska pinnstolen Lilla Åland formgiven av Carl Malmsten. Det är ett exempel på cirkularitet, eller som Marie-Louise Hellgren säger, sunt förnuft. Ett annat exempel är stolen Pinso formgiven av David Eriksson och producerad av Blå Station i svensk massiv furu. Och i utställningen här i Malmö så kommer man kunna se dessa möbler även i fysisk form i utställningen.
Hej, jag heter Alexander Nyberg och jag är ansvarig för träpriset på Svenskt Trä. Och Woodlife-utställningen har varit väldigt rolig att arbeta med för att vi har fått arbeta in träpriset i en större kontext när det kommer till träbyggandet och landet Sverige och skogen och hur nära vi lever med den. Träpriset är ett arkitekturpris som tar temperaturen i Sverige på träbyggandet regelbundet sedan det infördes på 60-talet. Och det som har varit många trender vi har sett i det senaste träpriset 2020 har ju varit att vi ser en stor variation på olika typer av byggnader. Men vi ser också en ökad exponering av trä, väldigt mycket interiört. Träet kommer nära människan. Och inte minst i det vinnande projektet Ateljé i Södersvik så ser vi hur trä har en väldigt stark närvaro i byggnaden och ger en stark känsla av välbefinnande. Hej, Susanne Rudenstam heter jag. Jag jobbar med utvecklingen av träbyggnadsindustrin på Svenskt Trä. Och jag tycker att det har varit fantastiskt roligt att jobba med den här utställningen som ju också är breddad i användandet av trä. Där vi visar trä i hela vår vardag och så som vi lever. Träbyggnadsindustrin växer snabbt nu och mycket tack vare den omställning som sker enligt Agenda 2030. Vi har ett viktigt årtionde framför oss och omställningen måste ske snabbt. Och det är ju så att utvecklingen kring träbyggandet och vår kunnande kommer vara en del av den lösningen. Men det handlar inte bara om materialet utan det handlar om hur vi använder materialet när vi bygger hållbara städer och attraktiva och goda samhällen där trä kommer ha en roll. Och utvecklingen sker som sagt i samarbete och därför ska det bli så otroligt kul att följa med utställningen runt om i världen och fortsätta diskutera trä och träbyggande och träarkitektur i samhällsbyggandet framåt. För att möta klimatutmaningarna så är det ju inte det som vi bygger i Sverige eller det sättet som vi förmår att ändra vår byggindustri här. Utan det är ju vår kunskap om hur vi bygger framtiden som hållbara samhällen med trä som vi kan ta ut i världen, som kan göra den stora skillnaden.